Det är väl lite trassel här i början ändå när man ska bestämma sig för vilken mark som går att använda. Här skulle jag ju vilja säga att kommunerna faktiskt är överens om regionala planer som mediebostäder betydligt oftare. Så att det lägger ganska mycket trassel där. NCC har ju sagt att 90-talisterna behöver ett eget miljonprogram. Berätta hur ni tänker. Ja, alltså vi tror att man behöver samla sig kring bostadspolitiken på ett annat sätt än vad vi har gjort. Vi har ju faktiskt lyckades ju under 60- och 70-talet då få fram väldigt många bostäder. Vi lyckades på det sättet lösa tillväxtproblematiken den gången genom att vi byggde mycket. Och idag så finns det många särintressen i samhället. Men att få fram bostäder, det är inte ett särintresse. Så tar kommunerna sitt ansvar vad det gäller att släppa mark? Det finns naturligtvis de kommuner som verkligen tar sitt ansvar och har program. Och det finns de som inte riktigt tar sitt ansvar. Jag skulle vilja se en bättre samverkan mellan kommunerna. Om vi tar Stockholm till exempel så borde kommunerna i Stockholm vara överens om en bostadsförsörjningsplan. Det borde finnas en regional plan där man är överens om hur många byggrätter ska varje kommun komma fram med per år. Där kan det göras mycket. NCC har ju utnyttjat paragraf 34 i Tyskland. Är det någonting som du tycker ska införas i Sverige? Ja, vi tycker det. Vi har ju lyft fram den här paragraf 34 som ett sätt att förenkla planprocessen. Och där kan vi ju tydligt se att vi kommer igång mycket, mycket snabbare. Om jag pratade om 10 år då, tidigare från idé till färdigt projekt så ligger vi på någonstans mellan 1 och 2 år på motsvarande projekt i Tyskland. Och där så känner vi att det är mycket, mycket enklare i processerna. Och de här långa kedjorna kostar ju pengar för oss. Alltså det är ganska kapitalintensivt att bygga och utveckla bostäder. Så att det är väldigt viktigt att vi kan korta de tiderna. Då kan vi få mer bostäder för pengarna om man säger så. Men det finns ju kritik mot de stora byggjättarna, till exempel mot er, NCC. Att bygger ni fler bostäder så sänker ni prisbilden. Hur ser du på det? Nej, vi vill gärna bygga mer och vi jobbar med våra byggsystem, med våra plattformar för att vi ska hitta det som blir bra bostäder för våra tänkbara köpare och de boende och som också ska hålla nere kostnaderna. Så vi försöker göra vad vi kan att nyttja våran storlek och skala till att sänka priserna på bostäder. Kan du tänka dig att ha studenter inboende med tanke på den bostadsbrist som råder? Ja, nu har jag ju ungdomar hemma som man kan kalla studenter. Men det är klart att när någon av dem har flyttat ut så kanske man skulle kunna tänka sig det, ja.